Hej, Oskar Lingefelt heter jag. Bor här i Malmö. Jag har en fråga till er politiker. Den handlar om företagande. Folk som startar ett eget företag kanske får igång det okej med sig själv som anställd, kanske sin sambo, jobbar 24 timmar om dygnet, behöver anställa någon till. De har råd att betala lönen för den här människan månaden ut. Det är det ansvaret som de har gentemot sin anställda. De har dock inte råd att betala alla avgifter och omständigheter runt omkring som inte är proportionella gentemot hjälpen de får. Jag undrar då hur ni ska göra och arbeta för att förbättra omständigheterna för småföretagare att anställa fler. Ja, hur svarar då Metin Ataseven, Moderaterna, Evin Settin, Socialdemokraterna på Oskars fråga? Du får gärna börja. Absolut. Ja, vi har ju redan sänkt arbetsgivaravgiften för ungdomar under 26 år. Vi kommer även att sänka momsen för tjänsteföretag så att de har råd att anställa fler. Det är ett kort svar på din fråga. Evin? Jag tackar Oskar för den här frågan, för att den här frågan är väldigt viktig. Jag har själv växt upp i en småföretagarfamilj så jag vet hur tufft det kan vara. Men det vi rödgröna har sagt, framförallt vi socialdemokrater, det är att vi ska sänka arbetsgivaravgiften för småföretagare. Jag ska ge ett exempel. Ett litet företag med 3-4 anställda får därmed ungefär sänkta kostnader med 50 000 kronor. Och det vet jag är för småföretagare är väldigt viktigt. Men vad är skillnaden på ditt förslag där, Evin, och Metins? Mitt förslag är ju att vi har redan sänkt den, halverat arbetsgivaravgiften, och vi kommer även att sänka de här momsen. Det, skillnaden är att de rödgröna vill ju ta bort den här rabatten som har gett till ungdomar under 26 år. De har ju lite andra lösningar på det, men vi anser att vår lösning är... Jag tycker det är väldigt intressant att du tar upp den. Tack för att du tar upp den, så får jag ge mitt perspektiv. Moderaterna och Alliansens politik gick till val på att se till att få fler människor i arbete, framförallt de unga. Men det som har hänt istället, det är att Sverige har bland Europas högsta ungdomsarbetslöshet med över 25% arbetslöshet bland ungdomar. Då måste vi självklart göra någonting. Tyvärr så gjorde Littorin ingenting. Det han valde att göra var att ha den här bestraffningen, 3 månaders bestraffningen för ungdomar där de inte fick en chans att komma in på arbetsmarknaden. Vi socialdemokrater har sagt att det första vi gör är att ta bort Littorin och Moderaternas beskattning av ungdomar. Men vi har faktiskt valt att ta an problemet på ett annat sätt. Vi vill att de här 25% av ungdomarna som är arbetslösa kommer in på arbetsmarknaden, för det är så viktigt. Så vi har valt att ta bort arbetsgivaravgiften för de företag som anställer arbetslösa ungdomar, och det tror vi är våran chans för att rädda de här 25% ungdomarna som ni har försatt i ett utanförskap. Samtidigt, Evin, du ska ju tänka på att det har varit en finanskris där vi har klarat oss bäst i Europa eller bäst i västvärlden, och jämfört med 2006 så har vi 50 000 fler i arbete idag. Så att våran politik har ju gett utslag i att vi har fler i arbete, vi kommer göra mer för ungdomarna, och våran ekonomi är den bästa i västvärlden. Så att om vår ekonomi hade varit den bästa, varför toppar vi då ligan i EU? Varför ligger vi inte längst ner om vi hade så välskött ekonomi? Glöm inte att när Alliansen och Moderaterna kom till bordet så hade ni ett överskott. Och nu helt plötsligt har ni försatt Sverige där ni faktiskt har lånat till skattesänkningar. Det är skillnad på vår politik. Om vi hade haft det så välskött, om Fredrik Reinfeldt och Borgs arbetsmarknadspolitik hade fungerat, då hade vi inte haft 25% i ungdomsarbetslöshet. Så det är det som är så tydlig skillnad mellan oss. Det har ju fungerat jättebra. Vi har ju gjort så att statsskulden har ju minskat jämfört med 2006, ändå under den här finanskrisen. Så att jag tycker ju att vi har lyckats jättebra med det. Och med arbetslinjen har vi hållit. Vi har fått in jättemånga människor från utanförskap in i arbetslivet. Och vi kommer att satsa mer på ungdomarna också och se till att de får... Vi kommer ut med fler praktikplatser exempelvis. Vi kommer att ha coaching. Det är många projekt som kommer att komma in under nästa mandatperiod. Men om man ser rent konkret, bara för Oskars fråga där. Alltså att man har råd att anställa en person. Men inte alla de här omkostnaderna runt omkring. Är det arbetsgivaravgiften som vi snackar om? Alltså för att göra det tydligt. Och vilka mer kostnader har man? Alltså jag tror att när det gäller för småföretagare så är det väldigt svårt. Det är väldigt komplicerat att kunna få rull på sitt företag. Det vi behöver göra är att underlätta för småföretagarna betydligt mer. Nej, men jag vet, jag har ju växt upp i pizzabranschen med mina föräldrar som har försökt att få det gå ihop. Så att det är nödvändigt att ta bort allt krångel, att ta bort all den här byråkratin som finns. Och där har vi väldigt mycket att göra. Men det andra
också. Jag vet att det underlättar att ta bort, att sänka arbetsgivaravgiften. Och det är väldigt mycket pengar. 2-3 anställda för ett småföretag ger 50 000 extra. Det är jättenödvändigt och det borde Moderaterna också ha satsat mer på. Jag tycker att det är jättebra att du tar upp det här med byråkratin. För att vi är emot all byråkrati. Vi har underlättat för småföretagarna. Tagit bort en hel del byråkrati. Och det har man inte gjort i Södertälje som är en socialdemokratisk kommun. Där har man ett väldigt hårt företagsklimat. Företagarna klagar på att det är för mycket byråkrati. Vilket det inte har gjort så mycket åt. Och det gör ju oss den ranking på. Vi är på 185 plats jämfört med 2009 som vi hade lite bättre. Nu har vi tappat 24 placeringar till. Så att det är kanske någonting som du ska se till att det blir i Södertälje. Att vi får ett bättre företagsklimat. Ja, jag kan ju säga så här, det är intressant att Metin tar upp det. Jag tycker en sak är självklar, Metin. Vi ska granska de människor som fuskar. Vi ska granska de människor som fifflar. Vi ska granska de människor som använder sin affärsverksamhet mot lagen. Det är vi jättetydliga på, det är vi benhårda på. Men när det gäller småföretagen så kan du inte säga att vi har något komplicerat system. Kom ihåg att den lagstiftning som bestäms, det beslutas av riksdagen. Det är det som införs här. Absolut. Så att det är förutsättningarna. Men nu pratar jag faktiskt om riktlinjer som finns i Södertälje. Jag har själv varit företagare i Södertälje. Jag vet att de ställer krav från stat som myndighet. Men så har vi en massa riktlinjer i Södertälje kommun som kommunen ställer på småföretagarna. Och de är inte nådiga, kan jag säga dig. Alltså, vi har ju försökt underlätta väldigt mycket. Vi har exempelvis för att underlätta för att fler företag ska växa i Södertälje så har vi nu skapat ett drivhus. Vi har försökt underlätta att du ska komma till en myndighet. Men vi har självklart kvar där att göra. Men jag tycker det är viktigt. Det du angriper i vissa saker. Jag tycker det ska vara kontroll inom vissa branscher. Självklart. Jag tycker inte att företag helt ska få vara bryta mot lagarna. Jag tycker vi ska vara tufft där. Och i flera fall i Södertälje har vi sett människor som blir utnyttjade. Och det ska vi se till att stoppa. Södertälje för att tänka Sverige stort nu. För det här problemet är ju alltså på ett riksplan. Men jag vill ändå liksom påpeka här att även du drar in alla som om de vore regelfuskare och allt det här. Men det är ju de här, när jag tar upp Södertälje, för det är jätteviktigt. Det är jättemånga människor som är missnöjda med Södertälje som kommun. Och att det är för mycket riktlinjer, krav. De är ju laglydiga. De vill bara att det ska vara lättare att ta bort byråkratin. Lättare att driva. Visst, men, kontroller, det är helt okej. Okay. Nu får jag återkomma till, för jag tänker så här att när ni pratar om det. Man får svara på det liksom ändå ska sändas ut. Vi har varit jättetydliga, framförallt att man inte ska sälja svartsprit. Vi har varit jättetydliga att man inte ska sälja sånt som man inte får sälja. Vissa föreningslokaler. Vi har varit benhårda för det. Jag är stolt över att vi har varit så hård med företag som försöker etablera sig illegalt. Den kampen kommer jag fortsätta ta. Vi pratar om småföretag. Jag håller på att lämna ämnet. Nu handlar det ju om småföretag, eller hur? Ja, och då är min liksom fråga för att liksom bena ut i det här. För att det låter ganska lika när Moderaterna och Socialdemokraterna pratar om det här. Så om man ska säga bara rent konkret era förslag för att göra det enklare för företagande. Du får börja. Ja, vi kommer, som jag sa tydligt, vi kommer sänka arbetsgivaravgiften för småföretagare. Och de kommer att tjäna på det. För att vi ser att det behövs att satsa på småföretagarna. Precis som vi har varit tydliga med, är det jobb som ska skaffas så är det småföretagarna som kan vara med och underlätta det. Vi har också sagt tillsammans med de rödgröna, exempelvis inom restaurangbranschen, att vi tänker sänka restaurangmomsen där. Men det vi också gör, som jag tycker är väldigt viktigt, för då slår vi två flugor i en smäll. Vi väljer att sänka eller ta bort hela arbetsgivaravgiften för de företag som faktiskt anställer ungdomar. Och det tycker jag är jätteviktigt. Det är riktat. Det är det vi behöver när vi har så pass mycket människor som står utanför arbetsmarknaden. Skiljer sig ett förslag från det som Evin... Nej, vi har ju redan sänkt arbetsgivaravgiften för unga under 26 år. Vi kommer även, som Chetin sa, vi har samma förslag där att vi sänker momsen för inom servicebranschen. Och det blir ju restaurang och till att börja med. Sen kommer vi få sänkningar inom frisör och lite annat. Det måste ju finnas ekonomiskt utrymme. Vi vill ju inte liksom lova allt till alla. Så att vi tar ett steg i taget. Och sen regelverket tycker vi ska förenklas ännu mer. Det ska vara lätt att driva företag så att man kan anställa i framtiden. Det finns, om jag ska ge någonting mer, det vi behöver göra det är egentligen det vi har varit dåliga på tidigare men som jag är stolt över de rödgröna nu. Vi vill ju faktiskt stimulera företagandet. Och ett konkret exempel där att Vattenfalls utdelning 5 miljarder ska gå åt att stimulera företagande. Jag hade gärna hoppats att vi hade satsat mer men jag tycker det här är ett viktigt steg som vi har tagit faktiskt. Tack så hemskt mycket, Metin Hatasevi, Moderaterna. Tack. Och Evin Setin, Socialdemokraterna. Oskar, jag hoppas att du känner dig nöjd med det svaret.
tack och hej från Södertälje stadsbibliotek. Förresten, om ni vill skicka in er fråga, youtube.com/valet. Tack så mycket än en gång. Tack. Tack så mycket.